Vi tar oss ner i liggande position. Fotsulorna ihop. Händerna på magen. Vi landar här. Och för oss är det tidigt på morgonen, men för en annan så kan det vara sent på kvällen när man ser det här. Så oavsett var du kommer ifrån och hur stunden har varit innan du la dig på mattan, så ta den här stunden för att känna in. Och landa. Gör dig redo för 75 minuter yoga. Jag kallar den här klassen för bättre än kaffe. Så vi kommer att gå igenom hela kroppen. Lite som en kaffemal. Mycket roteringar, styrka, en del hetta. Precis som en god morgonkopp. Min intention är att väcka kroppen till liv, att känna sig levande. Jag hoppas att du kommer att få en bit av den kakan efter den här klassen. Fördjupa andetaget. Stäng gärna ner munnen och andas in genom näsan och ut genom näsan. Ta hjälp av dina händer för att ta upp knäna igen. Och krama om knäna i en stor kram. Bjud in lite rörelse. Vi sätter ner fotsulorna nu för att komma in i en halv brygga. Så vi sätter ner fotsulorna under rumpan. Och se till att fingertopparna kan nudda rumpan. Och härifrån när vi andas in så lyfter vi höften uppåt. Skapa rymd. Bröstet kommer upp mot himlen och hakan lyfts också upp. Skapa plats mellan bröstet och hakan. Ta några djupa andetag här. Och låt knäna vara ganska nära varandra fortfarande. Och lyft höften lite till. Och när du andas ut så kan du sakta börja rulla ner igen. Andas in och lyft upp. Och andas ut och sjunk ner. Den här gången ta med armarna. Så svep armarna upp med höften. Och ner igen när höften kommer ner. Lyft upp. Ta med armarna hela vägen upp över huvudet. Och kom ner igen. Andas in, kom upp med höften, upp med armarna, långt upp mot taket, förbi huvudet, ner på mattan igen bakom dig. Och kom tillbaks. Jättebra, landa på mattan igen. Krama om knäna en gång till. Och
Vi guidar ner vårat högra knä ner till höger. Så båda benen kommer ner till höger med vänster knä längst upp. Precis. Det var en svår cue. Vi blickar ut över vår vänstra hand. Som sträcker sig långt utåt vänster. En liten uppvärmning här för ryggraden. Vår första rotation. Andas djupt. Med hjälp av magmusklerna så kommer vi tillbaka med knäna upp till mitten. Och om du behöver justera hur du ligger på mattan så gör det innan du byter håll. Då skickar vi ner knäna åt vänster istället och lägger ut armen, den högra armen till höger. Forcera ingenting. Försök att slappna av så gott som möjligt. Låt axlarna bli tunga ner mot marken. Vi använder magen igen. Spänn till och dra upp knäna. En sista kram upp. Dra gärna upp knäna mot armhålorna. Så separera knäna från varandra. Krama om dem upp mot armhålorna. Skapa lite plats. Och nu kommer vi ta tag i våra fötter. Så vi korsar våra fötter. Ta tag i fötterna. Och vi börjar rulla. Så först små rullningar fram och tillbaka. Upp med rumpan. Vi rullar starkare och starkare, större rullningar tills vi kommer hela vägen upp i sittande. Åh, hej! Jättebra. Vi landar framme på mattan i sittande position. Rulla bak axlarna. Le lite för dig själv. Om du inte är van att rulla upp så där så kan det kännas lite quirky. Men det är jättebra för både dig själv och ditt inre barn. Vi lyfter våra armar rakt upp. Ta ett djupt andetag här. Sträck ut kroppen. Och när vi andas ut så tar vi vänster hand fram och höger hand bak. Andas in, kom upp. Och tvärtom, höger hand fram, vänster hand bak. Andas in, kom upp. Andas ut och vrid. Andas in, kom upp. Och den här gången så fäster vi vänster hand bakom höger knä. Och vrider lite extra, lite lätt stöttning bara med fingrarna. Låt blicken komma bak över höger axel. Andas in och förläng. Andas ut och vrid lite till. Och kom tillbaks till mitten. Andas in, kom upp. Och andas ut och fäst höger hand den här gången bakom vänster knä. Varje inandning är en chans att lyfta upp och förlänga på utandningen. Vrid kroppen.
Och vi släpper på blockeringar och vi öppnar upp och vi skapar plats. Jättebra. Kom sakta tillbaka till mitten igen. Sätter ner våra händer och kommer in i en fyrfota ställning. Knäna rakt under höfterna, axlarna i höjd med händerna. Vi blickar lite lätt upp mot himlen, andas in. Tryck ihop skulderbladen lite grann. Andas ut, runda höften. Separera skulderbladen. Skapa höjd med kroppen. Andas in, sänk magen. Andas ut och runda av. Skapa stort med plats. Tryck ifrån med händerna. Blicken in mot magen. Igen, andas in. Och andas ut. Andas in. Och andas ut. Jättebra. Separera knäna ordentligt, ungefär lika brett som mattan. Och vi kommer bak i en utvidgad barnets position, extended child's pose. Låt armarna komma långt fram på mattan. Och lägg ner pannan om du vill. Det här är klassens viloposition. Så skulle det vara någonting under passet som känns tufft eller där du vill hämta andan, så är det perfekt att retirera till barnets position i en stund innan du kommer tillbaka in i klassen. Och kom ihåg att det är din träning. Så du får göra precis vad du vill. Jag är bara här för att facilitera olika sätt att röra kroppen på för olika fördelar. Men det är helt och hållet upp till dig hur du vill röra dig på mattan idag. Bli medveten om dina fingrar. Alla 10 fingertoppar ner i mattan. Vi reser höften upp. Kommer tillbaka in med knäna. Doppar i tårna där bak och kliver in i dagens första nedåtgående hund. Trampa ut positionen. Och finn stillhet i några andetag. Vrid fram armbågarna, eller vad ska man säga, armvecken. Och rikta höften uppåt och bakåt. Härifrån så lyfter vi vänster ben. Rakt upp. Höften är skiftad ner fortsatt. Andas in och lyft lite till. Andas ut, kom upp på tårna på den stående foten och vrid in knät under kroppen och kliv fram mellan dina fötter. Sätt ner knät för låg lunge. Där ja. Skifta vikten fram. Bra. Öppna upp i höften. Det här är första utfallet vi gör, så känn gärna efter hur det känns i kroppen, om du behöver justera någonting. Speciellt när man kliver fram från nedåtgående hund. Så kan det vara svårt att lyckas få fram foten hela vägen. Så då är det också ett bra tillfälle att justera lite grann innan man landar. Jättebra. Vi rätar ut främre benet och skiftar vikten bak i en split eller halv split. Så flexa foten.
Vi sträcker ut baksidan av benet. Om du vill få in en nackstretch också, speciellt om det är tidigt på morgonen, så kan vi också blicka in mot magen här. För att förlänga hela baksidan kroppen. Hela vägen från toppen av huvudet till och med pannan får en liten extra stretch här. Baksidan huvudet, nacken, ryggen. Baksida lår, vaden. Jättebra, vi rullar över fotsulan igen, sätter ner hela foten, kommer upp i en hög lunge. Lyfter upp våra armar upp mot himlen, upp mot taket. Jättebra. Andas in och förläng. Andas ut och vi vinyasa, gör en vinyasa ner till nedåtgående hund igen. Planka ihop med armbågarna in mot kroppen. Chaturanga. Och nedåtgående hund. Vi kommer göra samma procedur på höger ben. Vi lyfter höger ben rakt upp. Kom högt upp på vänster fot, upp på tårna. Vrid in höger ben under kroppen. Töm magen på luft och kliv fram. Man skapar så mycket plats. Försöker göra sig riktigt hög. Så man säger, lyfta ordentligt med kroppen. Sätt ner vänster knä. Vi öppnar upp höften i en låg lunge. Vrid bak axlarna. Bra. Och här finns det liksom ingen tvång på att ha fingrarna nere i mattan. Utan känner man att man öppnar upp bättre genom att till exempel vila händerna på benet. Eller bara låta dem hänga. Eller till och med komma upp med händerna. Så går allting helt, helt fantastiskt. För positionen i sig jobbar för att öppna upp höften. Så det är dit vi försöker skicka energin. Så är det så att man kämpar väldigt mycket för att ha händerna kvar här och kanske känner att man stänger av bröstet istället, så kan det vara skönare att komma upp. Jättebra. All right, vi skickar bak höften in i en halvsplit. Flexa främre foten. Vi rullar över främre foten igen, placerar ner den. Ta hjälp av fingertopparna om du vill, kom in i hög lunge. Vi reser oss upp. Hitta styrkan nerifrån, botten, innan du kommer upp. Bra. Ett djupt andetag. Och vinyasa till nedåtgående hund. Planka, kliv bak foten. Dra in armbågarna in till kroppen, skifta vikten fram. Liten kobra, stor kobra eller uppåtgående hund. Nedåtgående hund. Vi landar i ungefär 5 andetag här. Gå igenom kroppen. Vrid armvecken fram. Blicken in mot magen. Bröstet smälter ner mot underlaget. Och höften är vriden upp och bak.
Ha gärna en mikroböjning i knäna. Jättefint. Mjukna av lite till i knäna och blicka fram mellan händerna och börja vandra upp. Kom hela vägen fram till toppen av mattan. Runda av ryggen. Mjukna jättegärna av ganska mycket i knäna här. Ta tag i dina armbågar och låt huvudet hänga. Låt händerna komma ner. Vi andas in, halvvägs lyft. Tryck till mellan skulderbladen. Och andas ut och fäll fram. En gång till, andas in. Lyft, om du vill dra bak axlarna hela vägen så att händerna lyfter från marken. Andas ut och fäll fram. En gång till, andas in, halvvägs lyft. Och fäll fram. Och vi rundar ryggen och rullar hela vägen upp till stående position. Solhälsning A. Andas in, kom upp. Sprid alla fingertopparna, andas ut och fäll fram. Andas in, halvvägs lyft. Andas ut, planka, kliv bak. Skifta vikten fram, chaturanga, kobra, nedåtgående hund. Mjukna av i knäna, blicka fram, kliv eller hoppa upp till toppen av mattan. Halvvägs lyft och fäll fram. Rulla upp tadasana. Bergets position. En gång till, andra benet. Andas in, fäll fram. Halvvägs lyft, tryck till mellan skulderbladen. Sätt ner fingertopparna, kliv bak med andra benet. Planka, skifta vikten fram. Armbågarna in. Chaturanga. Kobra, bra. Nedåtgående hund. Ta dig fram till toppen av mattan. Halvvägs lyft. Och fäll fram. Hela vägen upp, sprid armarna. Vi kommer rakt ner igen. Fäll fram, andas ut. Halvvägs lyft. Planka. Chaturanga. Uppåtgående hund eller kobra där. Jag vrid bak axlarna. Nedåtgående hund. Mjukna av i knäna. Kliv eller hoppa fram.
halvvägslyft. Och runda av ryggen. Kom upp. Och fäll direkt ner. Halvvägslyft. Vinyasa till nedåtgående hund. Skifta vikten fram. Där, ja, bra. Skapa plats för bröstet. Snyggt. Nedåtgående hund. Mjukna av i knäna. Blicka fram. Kliv eller hoppa. Halvvägslyft. Framåtfällning. Och rulla hela vägen upp. Fingrarna följer med. Och låt dem singla ner bergets position. Vi ska in i solhälsning B. Så sätt gärna ihop tårna lite grann. Vi låter händerna komma rakt upp. Sitt ner med rumpan in i stolens position. Vi känner av hur den känns först, eftersom att det är första gången. Så tårna lite grann tillsammans, vrid bak axlarna. Tummarna pekar upp, lillfingrarna ner. Höften är långt bak, du kan vifta på tårna. Bra. Framåtfällning. Halvvägslyft. Planka. Chaturanga. Skifta vikten fram. Uppåtgående hund eller kobra. Nedåtgående hund. Och här stannar vi inte kvar nu, utan vi lyfter vänster ben rakt upp. Och kliver fram. Krigare A. Kom upp. Låt armarna följa med. Höften är skiftad fram. Andas in. Och när du andas ut kommer vi tillbaka i planka. Och gör en vinyasa till nedåtgående hund. Och samma sak, andra benet. Höger ben upp. Kliv fram. Krigare A. Planka. Kobra. Nedåtgående hund. Mjukna av i knäna, blicka fram mellan dina händer. Kliv eller hoppa. Halvvägslyft, tryck till mellan skulderbladen. Och rulla av. Stolens position. Jättebra. Snyggt. Och kom upp. Jättebra. Vi singlar ner händerna för att starta om. Och kör en gång till. Ja, nu kommer hettan. All right. Vi kommer upp. Andas upp. Andas in. Och vi sitter ner. Fäll fram. Halvvägslyft. Planka, vinyasa. Stor kobra, bra. Nedåtgående hund. Vänster ben upp.
kliva upp krigare A. Fint. Andas ut, kom ner. Linjasa. Och från nedåtgående hund så lyfter vi höger ben rakt upp. Kliv fram. Krigare A på höger ben. Jättefint, precis. Foten i en liten vinkel. Höften vriden fram. Kommer ner med händerna. Vinyasa till nedåtgående hund. Blicka fram mellan dina händer. Kliv eller hoppa fram. Halvvägslyft. Rulla ner stolen. Bra. Och kom upp. Bergets position för några andetag här. För att starta om. Och låt gärna handflatorna få skina framåt. Nästan som att samla kraft utifrån in i kroppen. Jättebra. Stortårna fortsatt tillsammans. Hälarna kan gärna vara lite granna utifrån varandra. Vi kommer in i en stol igen. Så tummarna jobbar sig upp och bak. Vifta lite på tårna. Och härifrån så kommer vi sätta ihop våra händer i Anjali Mudra. Så handflatorna tillsammans precis. Lyfter upp kroppen lite grann och när du andas ut så vrider du till höger. Haka fast armbågen på utsida benet. Jättebra, rumpan ner. Vrid nu blicken ner till mattan. Ha kvar bindet här. Blicken ner mot mattan och testa att lyfta vänster ben lite grann. Och nu ska du lita på kroppen och kliva benet rakt bak. Precis, hög lunge twist. Jättefint. Blicken ut över höger armbåge. Jättefint. Vi öppnar upp till en hög lunge med armarna fram och upp. Bra. Vrider ner axlarna. Foten i större vinkel kommer ut i krigare B. Mjukna av i främre knät. Jättebra. Andas djupt här. Nu kommer vi komma in i triangeln. Så om du vill så kan du testa bara korta till steget lite grann. Bra. Och sen skiftar vi skiftar höften bak
Rätar ut främre benet. Så höften får en liten tilt bak bara. Vi låter överkroppen komma framåt som att någon drar oss i ett snöre. Och sen doppar vi ner vår främre hand i mattan, eller mot mattan i alla fall. Använd gärna handryggen lite grann som ett motstånd. Och tryck till för att öppna upp bröstet. Vänster arm är lång upp mot taket. Andas djupt. Blicken ner mot mattan igen. Svep ner vänster hand. Vinyasa. Starta om. Bra. Vrid axlarna bak. Nedåtgående hund. Lyft upp höger ben. Kliv upp mellan dina händer. Krigare två. Precis, det är samma ben fortfarande. Vi kortar ner vårt steg lite grann. Och nu kommer vi in i omvänd krigare, så vi gör samma sak. Men vi sätter ner vår vänstra hand på utsidan av benet så gott som det går. Vi vrider till överkroppen. Det här är utmanande för balansen. Så blicken kan vara kvar i mattan eller börja ta sig upp mot den högra handen. Jättebra. Kom ner med höger hand igen. Vinyasa. Öppna upp bröstet. Nedåtgående hund. Mjukna av i knäna. Kliv eller hoppa fram. Halvvägslyft, framåtfällning, stolens position. Bra, sitt ner. Tadasana. Andra benet. Man känner hur kaffet börjar verka. Sitt ner, bra. Starka ben. Anjali Mudra. Och den här gången lyfter vi kroppen. Andas ut och vrider förbi vänster ben. Haka fast armbågen. Sitt ner djupt. Testa det här med att kunna vinka lite med tårna för att känna att vikten är på hälen. Jättebra. Blicken ner mot mattan och lyft lite försiktigt höger fot. Bra. Och lita på dig själv. Stort kliv bak. Hög lunge twist. Blicken åter upp mot vänster armbåge förbi. Vi öppnar upp i en hög lunge. Andas ner axlarna. Större vinkel på bakre foten, krigare B. Öppna upp höften helt och hållet åt sidan. Jättebra.
Landa för ett ögonblick. Och vi kortar ner vårt steg. Triangeln. Så skifta höften bak. Räta ut främre benet. Låt någon dra dig framåt. Och dippa. Använd gärna som sagt fingrarna eller handryggen som ett motstånd för att öppna upp bröstet ytterligare. Vakna fingertoppar upp mot himlen. Blicken ner mot mattan igen. Svep ner handen. Vinyasa. Hela vägen till nedåtgående hund. Lyft vänster ben igen. Vi ska in i omvänd krigare, eller omvänd triangel. Så upp med vänster fot, kliv upp. Krigare B. Korta ner steget. Skifta höften bak. Och härifrån. Kom fram med händerna för omvänd triangel. Sätt ner höger handrygg mot utsidan av vänster fot. Vrid om. Andas. Andetaget är med. Guidar kroppen. Hjälper dig att skicka energi genom kroppen. Skapa ett starkt flöde. Svep ner vänster hand. Vi vinyasa till nedåtgående hund. Kliv eller hoppa fram. Halvvägs lyft. Framåtfällning. Sätt ihop tårna, stolen. Och bergets position. Jättefint. Rulla av. Kommer tillbaka, stolen. Anjali Mudra, twist åt höger. Blicken ner mot mattan, lyfter vänster fot. Kliv bak. Kom upp i hög lunge. Öppna upp armarna, rakt upp. Jättebra. Härifrån kortar vi ner steget igen för att komma in i pyramid. Så skifta vikten rakt fram. Höften framåt. Precis, sätt ner båda hälarna. Så det kan betyda att du måste hoppa fram foten ganska långt. Räta ut båda benen. Inga översträckningar i knät, men räta ut dem så att de är lätt, med lite lätt mikroböjning. Och härifrån så kan du antingen hålla uppe armarna och låtsas att du har en T-bricka på ryggen och helt enkelt böja från höften och försöka hålla en så rak rygg som möjligt och låta armarna jobba upp. Superduper bra för ryggmuskulaturen. Så antingen stannar vi här eller så låter du armarna smälta ner till underlaget eller vila på foten. Och till och med kan du låta pannan följa med. Och smälta ner hela huvudet. Men så vill man behålla styrkan. Så kan vi jobba upp armarna långt över huvudet här. Jättefint.
Fingrarna möts i mattan över foten. Kom in i stående split. Så lyft vänster fot rakt upp mot himlen. Jättebra. Lite till. Lyft, lyft, lyft. Och nu ska vi ta oss upp. Så försök att balansera dig upp. Så låt foten komma med. Vrid bak axlarna. Och krama om ditt vänstra ben. Bra, bra, bra. Fokus. Toppen. En vridning här. Så det går jättebra om man behöver sätta ner foten. Att ta en paus. Men annars så behåller vi knät uppe. Sätter vår högra hand på utsidan av vänster knä. Det är mycket, mycket balansövning här. Och tar vår vänstra hand rakt bak. Och så tar vi hjälp av höger hand här för att vrida oss in i den här rotationen lite extra. Jättebra. Kom tillbaka fram. Krama om knät. Och låt sen foten vila över höger knä i en stående figure four. Precis. Här kan du låta händerna vila på benet. Hitta stabilitet från foten upp. Jättebra. Vi sätter oss ner lite, lite till. Och låt det dra baksida lår, baksida rumpa. All right, vi låter fingertopparna komma ner. Antingen så kan du ha kvar foten en liten stund. Eller släpp taget om foten. Precis, standing split. Kliv bak, hög lunge. Bra. Tåna i. Vinyasa. Chaturanga. Uppåtgående hund eller kobra. Nedåtgående hund. Mjukna av i knäna. Kliv eller hoppa fram. Halvvägs lyft. Fäll fram. In i stolen. Så inget berget här emellan. Stolens position. Twist. Och den här gången lyfter vi ju höger ben. Jättebra. Blicken ner i mattan. Hjälper dig med balansen. Och kliv bak. Hög lunge med twist. Vi öppnar upp hög lunge. Korta ner steget pyramiden. Räta ut båda benen, höften fram. Och vi fäller från höften. Stark rygg. Andetaget är med. Stoppa ner fingrarna, stående split. Lyft bakre foten rakt upp. Mycket styrka, starka ben. Vi ställer oss upp,
Försök utmana balansen här. Krama om högra knät. Fint. Vänster hand, utsida höger knä. Höger hand bak. Bra. Vi kommer tillbaka. Blicken fram. Krama om knät. Jättebra. Stående figure four. Precis. Fotleden över det stående knät. Där ja. Sätter oss ner. Och vila gärna händerna på benet. Bra. Om man vill ta en ytterligare utmaning så kan man doppa ner fingertopparna en liten stund i mattan. Allihopa vecklar ut. Fingertopparna ner i mattan. Stående split. Höger ben rakt upp. Hög lunge. Kom ner med foten. Bra. Kom ner med båda händerna och kliv bak i planka. Då stannar vi där. Jättebra. Skapa höjd. Så tryck ifrån aktivt med händerna och urholka bröstet. Så separera ordentligt mellan skulderbladen. Hög planka. Sätt vänster hand i mitten av mattan och vrid över till en sidoplanka. Låt fötterna komma som ett tågräls eller om du vill klossa upp dem på varandra. Sidoplanka till höger. Fem, fyra, tre, 2, 1. Placera ner höger hand igen. Vi landar i mitten. Hög planka. Vi sätter in höger hand i mitten av mattan. Och vrider över till en sidoplanka. På andra sidan. Lyft höften upp. Fem, fyra, tre, två och ett. Placera tillbaka vänster hand. Jättebra. Skapa höjd. Ordentligt, kom upp på tårna riktigt högt upp. Dra in vänster ben. Stort, stort, stort lyft upp mot bröstet. Andas ut och kliv upp. Följ efter med bakre benet. Båda tårna uppe mot mattan, eller båda fötterna. Halvvägs lyft, andas in. Runda av. Stolen. Stanna kvar här. Bra. Armarna rakt upp. Bra. Ett djupt andetag. Och sätt dig ner. Hela vägen ner. Båtens position. Nu ska vi inte komma upp igen. Bättre än kaffe. Riktig energikick. Båtens position. Så luta kroppen bak, brösta upp. Om du vill, testa att låta händerna flyta med vid sidan. Och dra upp
skenbenen. Hopp. Hur den här positionen ser ut beror på din flexibilitet men också din styrka i höftböjaren. Jättebra. 5, 4, 3, 2, 1. Vi rundar av ryggen och kommer sakta sakta ner i liggande position. Krama om knäna. Vi kommer tillbaka nu till figure 4, men i en liggande ställning. Så vi sätter ner båda fötterna. Kom upp med vänster fot och lägg vänster fotled över höger ben. Trä in din vänstra hand i hålet mellan benen och fläta fingrarna bakom höger lår. Då kan du också använda den vänstra armbågen som ett litet tryck mot det vänstra benet för att öppna upp höften lite ytterligare. Och så drar du lite lätt foten eller benet upp mot dig. Håll gärna ungefär en 90 grader vinkel på det högra benet. Vissa tycker det är rätt skönt att hålla fingrarna, alltså fläta fingrarna runt knät på det högra benet för att få ett lite ytterligare tryck. Det är lite det kräver lite mer flexibilitet för att göra det. Jättebra, slappna av. Sätt ner foten. Kom ner med båda fötterna för ett ögonblick. Innan vi byter, drar upp höger fot och lägger om höger fotled över vänster knä. Trä in armarna. Fläta fingrarna antingen bakom vänster lår eller vänster knä. Öppna upp. Använd armbågen lite som ett tryck. Vakna fötter. Och slappna av. Sätt ner båda fötterna. Och vi avslutar med en brygga. Så se till att du kan nå dina hälar med dina fingertoppar. Och när du är redo så andas du in och lyfter höften upp. Om du vill kan du se till att fläta in dina händer under ryggen för att skapa ytterligare space. Dra ihop skulderbladen och öppna upp bröstet ordentligt. Se till att knäna håller sig lite granna tillsammans. De behöver inte nudda varandra men åtminstone ha ett kraftfält mot varandra. Andas här. Och sänk sakta ner kroppen igen. Och låt fotsulorna komma tillsammans igen i fjärilens position, liggande ställning. Och här har du ett val att stanna kvar och låta händerna vila på höftkulorna här. Eller att om något andetag eller så ta dig in i shavasana där du har benen raklånga längs med mattan och låter händerna smälta ner i underlaget. Vi tar några minuter vila här.
Så det här är din shavasana, en variant. Ta den här stunden för att släppa allt som har med starka andetag eller muskler att göra. Bara slappna av och låt kroppen lagra intrycken från dagens klass. Slappna av i käken. Känn luften mot din hud. Bli medveten om kroppen där den ligger tung mot underlaget. Hur känns kroppen? Kan du känna din puls? Hur känns fingrarna? Är de varma eller börjar din normala kroppstemperatur återvända till kroppen? Ta en stund och tillåt dig själv att känna sensationerna i kroppen. Hur hjärtat slår. Hur lungorna expanderar. Hur magen lyfter sig upp och sänker sig ner. Använd ditt nästa andetag för att komma tillbaka till här och nu. Andas lite tyngre. Bjud in lite mer energi i nästa andetag. Expandera bröstkorgen. Väck fingertopparna. Och använd händerna för att dra ihop knäna om det var så att du låg i fjäril. Så att knäna pekar upp mot himlen nu. Är det så att du ligger raklång så kan du också börja dra upp dina ben nu. Och så möts vi i en kram om knäna. Jättefint. Och nu har du ett val. Vi ska ta oss upp i sittande. Så antingen så gör du som vi gjorde i början av klassen. Att vi börjar rulla sakta upp. Och rullar mer och mer och mer tills vi kommer hela vägen upp. Eller så lägger du dig över på sidan. Och tar dig upp åt det hållet. Vi landar och möts i en sittande ställning. Rulla bak axlarna. Det är dags att avsluta dagens klass. Och
beroende på vad det är för tid på din dag. Så antingen så önskar jag dig en superhärlig morgon och resten av dagen. Eller en god kväll, eller vad det nu är som passar dig. Vi låter fingertopparna komma långt upp över huvudet. Spreta på fingrarna. Ta ett djupt andetag. Och andas ut genom munnen. Fortsatt händerna rakt upp. Andas in genom näsan. Och andas ut genom munnen. En sista gång. Och när du andas ut nu så låter vi fingrarna följa med ner. Jättebra. Anjali Mudra, vi tackar oss själva för att vi kom till mattan idag. För att vi skapade tid för träning. Och för att andas, röra kroppen, väcka kroppen. Och jag tackar dig för att du har kommit hit för att dela mattan tillsammans med mig. Och jag hoppas att vi ses snart igen. Namaste.